Hej och välkomna till kanalen. Idag är det måndagen den 13 december, nådens år 2021. Klockan är faktiskt 10:30. Jag har varit uppe sedan 7:30. Jag har haft såna jävla lägenhetstillsyn inför det här jävla äckliga stambytet. Som i och för sig ligger ett par år fram i tiden, men ändå. Det är inte så kul att gå upp så där tidigt när man inte måste. Idag var det också första frukosten jag kunde käka utan att må illa efteråt. Jag har snällt sagt mått pyton senaste veckan. Börjar nog redan en måndagskväll att jag känner mig lite kyven. Så sen tisdag, onsdag, torsdag, fredag i princip jag mått konstant illa. Mått illa som fan när jag har käkat. Jag har dock däremot inte spytt, men jag har fan mig gått och hulka hela jävla dagarna nästan. Är det mindre kul? Jag vet inte riktigt vad det beror på. Slänga vinterkräk. Jag tror inte det har något med covid att göra, för jag har inte känt några andra sådana här symptom. Lukt och smaksinne har varit intakt hela tiden. Jag har inte haft feber, vad jag vet med säkerhet. Så jag vet inte fan vad det var för skit. Men jävligt obehagligt i varje fall att hela tiden må illa. Det känns som att man skulle spy hela jävla tiden. Så det var ju rätt skönt att slippa det jävla illa måndet. Du vet jag inte, nu är det ju inte bara covid som härjar. Det är ju influensa, vinterkräk, och jag sätter tidningarna och... ja fan, allt möjligt jävla skit. Så att det har ju inte hänt särskilt mycket sen i måndags. Jag har ju i princip inte varit ute någonting, inte mer än absolut nödvändigt. Så att det blir nog fan att hålla sig hemma. Det är inte så jävla kul väder heller, så att det är inte så kul att gå ut. Det är minus 1 grad idag. Nästan all snö har försvunnit. Jag var faktiskt riktigt glad i måndags när det var så jävla fint vinterväder. Men det tog slut på onsdagen, för då började det töa. Och då har vi regnat lite till och från. Så att det har inte känts så där intressant att gå ut heller. Så att det är där landet ligger. Jag vet inte om det finns så mycket mer att säga. Så det här blir nog en väldigt kort vlogg. Grått och trått. Vad fan var jag skulle säga? Grått och tråkigt. Väder. Så det blir väl att hålla sig hemma. Men jag tittar väldigt mycket på YouTube, nästan lite för mycket, som man ledsnar på det också till slut. Och inte särskilt mycket intressant på TV har det varit. Tyvärr, jag är ju inte sportintresserad, annars har man ju kunnat titta på skidor och sånt. Men fan, jag tycker det är tråkigt. Ja, det var väl kul att Verstappen vann F1 i varje fall, för den där Hamilton börjar bli för jävla störig, så att det var bara bra att han var snuvad på VM-titeln. Så att jag hoppas att han inte vinner någon mer VM. Det är dags, för det är inte så här kul när de vinner 8 år på raken heller. Det blir ju inte spännande. Nu tittar jag ju sällan på F1 eftersom jag inte har någon sportkanal. Va? Men jag brukar titta på sammandragen ibland och på någon jävla kanal här. Så att det behöver komma upp nya lirar i toppen där. Så får vi väl se om det verkar Verstappen ha en bra bil ändå. Han kör ju Red Bull. Så att det är möjligt att det är han som vinner nästa år med. Då var ni kvar i samma stall. Men ja, det är som det är. Ska vi riktigt ärligt så skiter jag i vilket.
Men som sagt var, det här blev bara en kort jävla statusuppdatering. Jag har ingen som helst lust att springa ute med någon jävla kamera heller i det här vädret. Så det blir inte så mycket mer än så här. Så till nästa gång får ni ha det. Ah, ja.